Good evening, everyone. God kväll. Shabbatun bekhair. سه شب هست که با هم دیگه داریم از کتاب مقدس چیزهایی یاد میگیریم که بسیار مهم و پر اهمیت هستن. For the last three nights, we've been learning things together that are very significant and important in the Bible. Och de senaste tre kvällarna så har vi lärt oss en hel del saker som är betydelsefulla ifrån Bibeln. امشب آخرین شبمون هست که با هم هستیم برای مدتی، حالا با امید خدا باز به زودی برمیگردم. ببینیم چی میشه در آینده. And tonight is our final night and I'm hoping that I can be back here again soon. We'll see what God has planned for us. Och ikväll så är det sista kvällen, men jag hoppas att jag kan komma tillbaka snart igen. Vi får se vad Herren har i plan för oss. امشب می‌خوایم درباره بازگشت مسیح صحبت کنیم. We're going to talk about the end of the return of Christ. Och ikväll ska vi tala om Jesu återkomst. و چه اتفاقایی خواهد افتاد عصر این دنیا. And what will happen during the final hours of this world's history. Och vi kommer att tala om de sista timmarna av den här världens historia. قبل از اینکه شروع کنم درباره این موضوع صحبت کردن، می‌خوام درباره یک داستانی باهاتون صحبت کنم که خیلی برام مهمه. I want to talk about something important that is so important to me just before I start this presentation. Och men nu vill jag tala om någonting som är väldigt väldigt viktigt för mig just innan jag startar min presentation. چند سال پیش من در ترکیه خدمت می‌کردم. I used to work as a pastor in Turkey some years ago. För några år sedan så arbetade jag som pastor i Turkiet. و ما داشتیم اونجا یک کلیسایی رو در بین فارسی زبان‌ها برای یک کلیسا اینجا بنا کرده بودیم. We had planted a church amongst the Farsi speaking of that country. Och vi hade planterat en församling bland de farsitalande i det landet. اونجا یه آقای بود به اسم یه آقای از افغانستان بود. There was a man from Afghanistan. Och då kom en man från Afghanistan. پنج تا بچه داشت و با زنش با هم دیگه توی خونه خیلی کوچیک و متواضع زندگی می‌کردن. And he lived with his wife and five children in a very very small humble home. Och han bodde tillsammans med sin fru och fem barn i ett väldigt väldigt litet hem. مسلمان بودن و ترکیه مسیحی شدن. They were born Muslims but they became Seventh-day Adventist Christians. While I was there. Och de var födda som muslimer, men medan de bodde där så blev de omvända och blev sjundedagsadventister. خیلی فقیر, very much they were poor. They lived in poverty. Och de var riktigt fattiga. یک جوان مسلمان عاشق یکی از دختراش شده بود و قصد عروسی با اون داشت و می‌خواست به زور باهاش عروسی کنه. A young Afghan man, Muslim man, had fallen in love with one of his daughters. Och en ung muslimsk man hade blivit kär i en av döttrarna i familjen. And insisted on marrying her. Och han ville gifta sig med henne. ولی پدرش نمیخواست دخترش رو بده به این آقا چون که اشکال بود، مشکل ایجاد میشد چون که مسلمان شده بودن. And because they had become Muslims, father did not want to give his daughter to this man. Och på grund av att de hade blivit muslimer, had become Muslims. The father and the family had become Muslims, but the Muslim guy, the father didn't want to give his daughter to him because he was a Muslim. Så pappan han ville inte gifta bort sin dotter. Because he was a Muslim. Därför att han var muslim. و خب جریان به یه جایی کشیده شد که جونشون در خطر بود. مرده با افغانا می اومدن اونجا و تهدیدشون میکردن ما میکشیمتون همین چیزا. So it got to the point that their lives were in danger because this guy and a bunch of his friends would come and threaten them that we're going to kill you, we're going to do this to you and all that. Och det blev riktigt hotfullt, faktiskt så illa så att han blev hotad till livet. موضوع به جایی کشیده شد که ما مجبور شدیم، کلیسا مجبور شد که اینا رو جابجاشون کنیم، به فرستادنشون یه شهر دیگه، مخارجشون رو دادیم. The situation got to a point that we had to the church had to relocate them to another city far away
in Turkey so they can be safe. Och situationen blev så illa så att församlingen där var tvungen att flytta den här familjen till en annan plats långt bort i Turkiet. مقدار پولی هم بهشون داده بودیم و رفتن. And we had given them some the church has also given them money and so they can go and be able to establish themselves and they left. Och församlingen hade också gett dem en del pengar så de kunde leva ett litet tag där på den nya platsen. ولی خونه پیدا نکردن و با مرور زمان پولشون ته کشید. And unfortunately they were not able to find a house and the little money that they had was all gone. Men olyckligtvis så hade de svårt att hitta någonstans att att bo och pengarna tog slut. و قبل از اینکه کلیسا بتونه اقداماتی بکنه و براشون کاری انجام بده، یه مقدار طول کشید. خدا براشون یه معجزه ای انجام داد. And before the church can do something because time had lapsed and God intervened and a miracle happened and I want to tell you about that. Men det hände ett mirakel och jag kommer att berätta lite mer om vilket mirakel som hände. ما خدایی داریم خدمت میکنیم که خدای معجزات هست. We're serving a God that is a God of miracles. Och vi känner en Gud som är en mirakels Gud. این خدا قادره که از هیچی همه چیزو درست کنه. He has the ability to make everything out of nothing. Och han har förmågan att göra vad som helst från ingenting. ما الان روی اینجا وایستادیم، شما نشستید. اینجا قرار نبود اینجا باشه، ولی هست چون خدا زمین رو آفرید. Where you and I are standing and where everyone is sitting. None of this was supposed to exist, but it's here because of God. Och där vi står eller där ni sitter, inget av det här var egentligen menat att det skulle finnas, men det finns. یه روزی این خانواده تو اتوبوس بودن، پولم نداشتن، چمدوناشون هم یه جا گذاشته بودن و سوار اتوبوس میشن، یه آقای میاد کنار پدر میشینه. One day the family had nowhere to go. It was in late in the evening and they had put their luggages somewhere and they were inside the bus and a man comes and sits next to the father. Och det var en kväll så man hade ingenstans att ta vägen här i familjen och man hade ställt bagaget vid sidan av någonstans och man satt då vid en buss och så kom det en man fram till familjen. و آقا بهش میگه که شما مثل که تازه اومدین این شهر. بعد میگه بله از کجا نپرسید از کجا میگه بله ما تازه اومدیم. من sat next to him, looks to him and says looks like you're new in this city. Och mannen började prata med dem och han sa det verkar som att ni är nya här i stan. This was a city of 400,000 people. Och det här är en stad som är av storleksordningen 400,000 personer. Charles hade اونجا زندگی میکردن. از کجا میدونست که اینا تازه اومدن و صحبت میکنن اتوبوس که پیاده میشن این آقا هم باهاشون پیاده میشه. Eventually as they talk they get to where they were going and then they get out and the man gets out with them. Och man fortsatte den här resan med bussen och mannen fortsatte resa tillsammans med dem och när familjen lämnade bussen så steg också mannen av. و آقا میگه کجا دارین میرین؟ میگن که ما جایی نداریم بریم. دنبال یه جایی میگردیم. So the man asks them where are you all going and the father says we have no place to go. We are looking for a place. Och mannen han frågade då pappan i familjen var ska ni bo någonstans och vart ska ni på väg någonstans? Nej, men vi har ingenstans att bo, säger han då. Och آقا میگه که همینجا وایسید من تاکسی صدا میزنم میریم چمدوناتون رو برمیداریم با من بیاین. برادرمون شوک زده میگه نمیدونه چیکار کنه. The man turns around and says just wait here I'm getting a couple of taxis we're going to go get your luggages we're going to go somewhere. Och då säger mannen till familjen då, vänta här jag ska ordna så att vi kan hämta upp ett bagage. Och så ska vi ordna någonting för det. Ba taxi miran روی تپه هایی که کنار شهر هستش و میبرنشون یه خونه میگه بفرمایید پایین اینجا خونه شماست. And the guy takes them in the cab and they go up this hillside next to the town and the city and then they get to a house and he says welcome to your house. Och man åker iväg med taxin och man åker upp för ett berg och man kommer fram till ett hus och mannen säger då till familjen välkommen till ert hem. کل خانواده شوک زدن منظور چیه خونه به خونتون خوش آمدین و اینا میان و بعد چمدوناشون رو شروع میکنه از تاکسی در آوردن and the families under
great shock. They don't understand what's going on, and the man proceeds to take their luggages out of the taxis. Ja, och familjen är helt chockade och de förstår inte vad som håller på att hända. Men de plockar ut bagaget ifrån taxin. و آقا بهشون میگه این طبقه پایین مال شماست، طبقه بالا مال صابخونه است، ولی طبقه پایین مال شماست. و خداحافظی میکنه میره، سریع میره. And the man turns around and says the bottom floor, the first floor is yours, the top floor belongs to the owner. And then he takes off without saying anything else. Och så får familjen instruktioner att i bottenvåningen av huset, där ska ni bo. Och på övervåningen som bor ägaren till huset. همون och sen lämnade mannen plötsligt bara. همون لحظه صابخونه داشته از طبق بالا میومد پایین. And that same moment the owner was coming down the steps. Och i samma ögonblick så kommer ägaren ner för trapporna. آقا دوستمون از میپرسه میگه که این کی بود که ما رو آورد اینجا؟ چیه موضوع؟ ما نمیدونیم موضوع چیه. So he asks the owner, what's going on? This man brought us here. We don't understand. He said, this is our home. Och mannen säger då till ägaren, vad är det som händer här? Jag menar, vi blir förda till det här huset. Vad är det som pågår? میگه, من نمیدونم آقا کیه, ولی دو ماه پیش اومد اینجا به من پول داد و گفتش که خونه رو نگه دار, من دارم یه خانواده رو میارم اینجا. He said, I don't know who he was. He came to me 2 months ago with cash and said, hold this house, I will bring a family to you soon. Och ägaren säger då att jag vet inte vem mannen är, men han var här för 2 månader sedan och han lämnar en del kontanter och han sa att jag kommer att föra hit en familj snart. همه شوک زده بودن, شگفت زده بودن, نمیدونستن چی بگن, چی شد, از کجا, این کی بود, این مرده که فهمیدن فرشته خدا بوده. And they were all shocked and they had nothing to say, they didn't know what to say, they were just thanking God, they understood that it was an angel that had done this. Och de var alldeles chockade allihop och de förstod ingenting och de tackade Gud för de förstod att det måste ha varit en ängel som hade hjälpt dem. این خانواده هنوز با من از طریق سکایپ در تماس هستن. This family is still contacting me through Skype. Och den här familjen håller fortfarande kontakt med genom Skype. و هنوز تو اون خونه زن زندگی میکنن. They still live in the same house. Och de bor fortfarande i samma hus. Praise God. Och vi prisar Gud. Amen. God is a God of miracles. Gud är en förunderlig Gud. خدا خدای معجزات و آخر دنیا خودش یه معجزه است. And the end of the world is a miracle as well. Och världens ände är också ett mirakel. Although it's a very sad one because men det är också ett väldigt sorgset. بخاطر اینکه ناراحت میشیم چون خیلی نابود خواهند شد. ولی خب بازگشت مسیح به اصل این دنیا. We're going to talk about our topic right now. Och nu ska vi då återvända till kvällens ämne. مسیح بر روی تپه ایستاده و داره با شاگردانش صحبت میکنه. Jesus is standing on the top of the hill and speaking to his disciples. Och Jesus står då på ett berg och han talar till sina lärjungar. We're going to read John chapter 14 verse 2 and 3. John 14, 2 and 3. Vi ska läsa Johannes kapitel 14 vers 2 och 3. در خانه پدر من منزل بسیار است و الان به شما میگفتم و والن چیشه و الله عربیشه فهمیدم به شما میگفتم و میروم تا برای شما مکانی حاضر کنم و اگر بروم و برای شما مکانی حاضر کنم باز میایم و شما را برداشته با خود خواهم برد تا جایی که من میباشم شما نیز باشید. I min faders hus finns många rum. Om det inte vore så, skulle jag då sagt er att jag går bort för att bereda plats åt er. Och om jag än går bort för att bereda plats åt er, ska jag komma tillbaka och ta er till mig för att ni ska vara där jag är. خب مسیح میگه که من دارم میرم و برای شما دارم منزل درست میکنم. من دارم یک مکانی برای شما آماده میکنم. وقتی که آماده کردم مطمئن باشید برمیگردم. من بیهوده نمیرم برای شما یه کاری انجام بدم. What Jesus is saying is that I will prepare a place for you. And if I'm going to prepare it, it's not going to be empty. I'm coming back to take you with me. Och Jesus säger då till lärjungarna att även om man reser bort så kommer jag att bereda en plats för er. Och det kommer inte vara tomt där för jag kommer att hämta er till den platsen. Vi kommer att prata om bazgash Masih sohbat kunim. Ett chet afaqai qarar biyofte. And we're going to talk about what will happen, what is going to be like when Jesus comes back. Och nu ska vi tala om vad som kommer hända när Jesus kommer tillbaka. Matthew 16:27. Matthew chapter 16 verse 27. Så vi går till Matteus 16:27.
زیرا که پسر انسان خواهد آمد در جلال پدر خیش به اتفاق ملائکه خود و در آن وقت هر کسی را موافق اعمالش جزا خواهد داد. Människosonen ska komma i sin faders kärlek med sina änglar och då ska han löna var och en efter hans gärningar. میگه پسر انسان در جلال پدر خیش خواهد آمد و با تمام ملائکه تمام بهشت خالی خواهد شد. حتی پدرم با مسیح خواهد آمد و با هم دیگه میان که ما رو ببرن به آسمان. Jesus is saying that he will come in the glory of his father. Jesus säger att han kommer i sin faders härlighet. پس وقتی که مسیح میاد خیلی امکانش زیاده که پدرم So when Jesus comes, it is a high probability that the Father is coming with him. It's a high probability that the Father is coming as well. Ja, det, han säger här att det finns en stor sannolikhet att även Fadern kommer med Jesus när han kommer. And all the angels will come as well. Och alla änglarna kommer också. In fact, Revelation chapter 17, 18, I believe it says 17 or 18 says that there will be silence in heaven for a space of half an hour. Och det omnämns i Uppenbarelseboken kapitel 17 eller 18 att det kommer vara en tystnad på en halvtimme i himlen. For the first time there will be complete silence in heaven. There's nobody there. Det kommer vara total tystnad i himlen för det är ingen där. I'm going to translate that for them. Det är att kitab muqaddas där mukashafe 17 ya 18 kanske yadam nemiyad mige ke dar muddat nim sa'at behesht sakit khahad bud. Nim sa'at yani 14 roz dar zaban nabuwat. Khob waqti ke khodavand miyad که ما رو ببره به بهشت، بهشت خالیه برای نیم ساعت. I just told them exactly what I told you. Okay? Because I forgot to tell them. Pas we're going to read Matthew chapter 24 verse 27 as well. Matthew 24 و 27 نوشته زیرا همچنان که برق از مشرق ساطع شده تا به مغرب ظاهر می شود ظهور پسر انسان نیز چنین خواهد شد. Ty liksom blixten går ut från öster och syns ända bort till väster så ska människosonens ankomst vara. برای چی این آیه مهمه? Why is it that this verse is so important? Och den här versen är så betydelsefull. بخاطر اینکه مسیح داره طرز بازگشتش رو برای ما بیان میکنه. He is telling us the method or the way he will come back. Och han talar då om på det sätt som han kommer att komma tillbaks på. نیاز نیست که کسی بیاد بزنه به شونتون میگه آقا میدونی مسیح برگشته. There's no need for somebody come to tap you on the shoulder and let you know that Jesus is back. Och det finns ingen anledning att tro att någon kommer att klappa dig på axeln och berätta för dig att Jesus kommer tillbaka. به همون نحوی که ما در آسمان رد و برق میتونیم ببینیم و کسی نیست حتی شب که چشامون هم بسته باشه تو اتاقمون هم باشیم رد و برق که بزنه از پرده نورش میاد. ما مسیح خواهیم دید. In the same way that lightning lightens up the sky, we will also see Jesus come. Even when we're in the house and there's a lightning storm outside and the curtains close, we still see the light. Och precis som när man kan se blixten genom ett fönster när man är inomhus, så kommer man kunna se människans återkomst. کسی روبوده نخواهد شد قبل از این. همه مسیر رو خواهند دید. There's not going to be some secret rapture. Everybody will see Jesus. Och det kommer inte vara något hemligt uppryckande, utan alla kommer att se Jesus. تمام ساکنان زمین بازگشت او را با همدیگه خواهند دید. All those that live on earth will see Jesus simultaneously at the same time, no matter where you are on this globe. Alla som lever vid den tidpunkt Jesus kommer tillbaks kommer samtidigt och på en gång att se Jesus när han kommer. اول تسالونیکای 4:16 نوشته This is 1 Thessalonians 4:16. 4:16 زیرا خود خداوند با صدا و آواز رئیس فرشتگان و با سور خدا از آسمان نازل خواهد شد و مردگان در مسیح اول خواهند برخاست. Ty när en befallning ljuder, en ärkeängels röst och en Guds basun, då ska Herren själv stiga ner från himlen och först ska de som har dött i Kristus uppstå. خیلی خوب پس مسیح با صدا با و آواز رئیس فرشتگان با سور خدا یک تجربه بسیار سرصداش خیلی بلند خواهد بود.
when Christ comes, he will come with the sound of the trumpet, with the voice of the archangel. Och när Herren kommer tillbaka så kommer det att vara ett starkt ljud som en ärkeängels röst och en basun. It will not be silent, basically. Det kommer inte vara tyst huvudsakligen. حتی مردگان آوازش رو خواهند شنید و زنده خواهند شد. Even the dead will hear his voice and they will be resurrected. Och till och med de döda kommer att höra hans röst och de kommer att återuppväckas. پس وقتی که مسیح بیاد مردگان زنده خواهند شد. When Jesus comes, the dead will be resurrected. Så när Jesus kommer first. Så kommer först de döda att återuppväckas. دیگه اون موقع مرگ هیچ قدرتی رو ما نخواهد داشت. And sin will not, death will not have power over us. Och vid den tidpunkten kommer döden inte ha någon makt längre. We're going to read John chapter 5 verse 28 and 29. John 5:28-29. و از این تعجب مکنید زیرا ساعتی می آید که در آن جمعی کسانی که در قبر می باشند آواز او را خواهند شنید و بیرون خواهند آمد هر که اعمال نیکو کرد برای قیامت حیات و هر که اعمال بد کرد به جهت قیامت داوری و لسه فون یوهانس 5:27-28 Och han har gett honom makt att hålla dom eftersom han är människoson. Förvånar inte över detta, ty den stund kommer då alla som är i gravarna ska höra hans röst och gå ut ur dem. De som har gjort gott ska uppstå till liv och de som har gjort ont ska uppstå till dom. Pas tavajjo kunid do ta qiyam hast. Pay attention, there are two resurrections or two judgments. Lägg nu märke till att det finns två uppståndelser och det finns också två domar. Yeah, what I mean is two basically, yeah. Anyways. پس مسیح که آمد در قیام اول مردگانی که در مسیح هستن اونها زنده خواهند شد. So the dead that are in Christ will be resurrected at the first resurrection. Så de som har dött i tron på Kristus, de kommer att uppstå i den första uppståndelsen. قیام اول قیامت عادلان می باشد. قیام دوم قیامت ظالمان. So the first resurrection is the resurrection of the just and the second resurrection is the resurrection of the unjust, the wicked. Så den första uppståndelsen är uppståndelsen av de rättfärdiga och den andra uppståndelsen är uppståndelsen för de orättfärdiga. Och hålla med om det här قیام عادلان صحبت کنیم. And we're going to talk about the resurrection of the just first. Och nu ska vi tala lite mer om uppståndelsen av de rättfärdiga. خب مسیح هم برگشته با تمام ملائکه برگشته و تمام عادلانی که مرده بودن از پیدایش تا زمانی که مسیح برمیگرده با هم زنده شدن. So Jesus has now returned with his angels and all the dead who have died since creation from the time of Adam all the way to the end will be resurrected at the same time who are righteous. Så nu är vi då alltså framme vid tidpunkten när Jesus har kommit tillbaks och då kommer alla människor som har levt från skapelsen och dött i tron på Kristus att uppstå. و همه ما مسیر رو خواهیم دید. We will see Jesus come back. Och vi kommer att se Jesus komma tillbaka. 1 Corinthians chapter 15 verses 52 and 53. زمانی که شیپور آخر از آسمان به صدا درآید، در یک چشم بر هم زدن همه ایماندارانی که مرده اند با بدنی فناناپذیر زنده خواهند شد. آنگاه ما نیز که هنوز زنده ایم ناگهان تبدیل خواهیم پذیرفت و بدنی نو خواهیم یافت زیرا بدن خاکی ما که فانی و از بین رفتنی است باید به بدن آسمانی تبدیل شود بدنی که هرگز نابود نخواهد شد و همیشه زنده خواهد ماند و لسه فون فرشتا کورینتر بیوی کپیتل 15 و ورس 51 و فراموت 52 و فراموت i ett nu, på ett ögonblick, vid den sista basunens ljud. Ty basunen ska ljuda och de döda ska uppstå odödliga och vi ska förvandlas. Ty detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet och detta dödliga kläs i odödlighet. Is it possible to turn the light down? I think the screen is a little bit too brightly lit. Yeah, thanks. Okay. خب, در اون زمان عادلان به آسمان میرن و با مسیح برای همیشه با مسیح میرن به آسمان. And at that time the just, yeah, that's good, thank you. The just will ascend to where Jesus is
and they will meet him in the sky and together they will go to heaven. Och då kommer alltså de rättfärdiga att tas upp och möta Jesus på skyarna. کتاب مقدس خیلی دقیق میگه که مسیح وقتی برگرده پاهاشو به زمین نخواهد گذاشت. در آسمان ما ملاقاتش میکنیم. The Bible very clearly tells us when Jesus returns, his feet will not touch the ground. He will meet us in the sky. Och Bibeln är väldigt tydlig på den här punkten att när Jesus kommer tillbaks så kommer han aldrig sätta sin fot på marken utan vi kommer att mötas på skyarna. اگر کسی گفتش که مسیح توی صحراست یا مسیح اومده شهر یوتوبوری بهش گوش ندید چون مسیح ما رو در آسمان استقبال میکنه. And if somebody says Jesus is in the desert or he is in the city of Gothenburg or Youtubori, don't listen to them because Jesus will meet us in the sky. Om man får höra att Jesus skulle vara i öknen eller i Göteborg så är det inte sant för han kommer att möta oss i sjöarna. خب در آن زمان چه بلایی به سر ظالمان خواهد آمد. So what will happen to the unjust when Jesus comes back? Så frågan är nu vad händer med de orättfärdiga när Jesus kommer tillbaka? گفتیم که مسیح برگرده پاش به زمین نمیرسه نمیخوره مردگانی که عادلان رو زنده میکنه اونایی که زنده هستن و جزء عادلان هستن بدنهای فانیشون فنا ناپذیر میشه و ما همه مسیح در آسمان استقبال میکنیم. Just a quick rundown. Jesus, when he returns, his feet will not touch the ground. Så när Jesus kommer tillbaka så kommer hans fötter aldrig att vidröra marken. The dead, righteous dead will be resurrected. Och de rättfärdiga döda, de kommer att återuppväckas. Only. Endast de. And the righteous living will, their bodies will change and they will become, they will receive their incorruptible bodies. Och de rättfärdiga levande, de kommer att få förvandlade kroppar, en förbättrad version av kroppen. And we will be with Jesus, we will go with him to heaven. Och vi kommer att få åka med Jesus till himlen. Hallå, چه بلایی به سر ظالمان میاد? What's going to happen to the unrighteous people? Så vad händer då med de orättfärdiga? The second Thessalonians chapter 1 verse 8. دوم تسالونیکیان 1:8. Chapter 1 verse 8. در آتش مشتعل و انتقام خواهد کشید. در آتش مشتعل او انتقام خواهد کشید از آنانی که خدا را نمی‌شناسند و انجیل خداوند ما عیسی مسیح را اطاعت نمی‌کنند. Andra Thessalonikerbrevet 1 vers 8 i flammande eld och straffa dem som inte vill veta av Gud och de som inte lyder vår Herre Jesu evangelium. Andra Thessalonikerbrevet 1:8. Now 2 Thessalonians 2:8. دوم تسالونیکیان 2:8 خداوند او را به نفس دهان خود هلاک خواهد کرد و به تجلی ظهور خود او را نابود خواهد ساخت. اون شاید درست نگفتم تجلی، حالا هرچی گفتم خودتون بهتر میدونید. درست گفتم؟ سو اندرا تسالونیکی بیوی 2:8 سیدان سکن ان لاغلوسه اپتره فرام med honom kommer, men honom kommer Herren Jesus att döda med sin muns anda och förgöra när han visar sig vid sin ankomst. خداوند انسان رو با نفس خودش زندهش کرد. God gave life to man by breathing the breath of life into his nostrils. Och Gud han gav liv till människor genom att blåsa in livsanden i dess näsborre. ولی اینجا خدا با نفس دهان خودش ظالمان رو نابود خواهد کرد. But here with his own breath Jesus will destroy the wicked. Men i det här ögonblicket kommer Jesus med sin muns anda att förstöra de ogudaktiga. Va ba huzur por jalal khodesh ona nabud khahan shod. And with his glorious presence the wicked will die. Och genom sin härlighets uppenbarelse så kommer att de ogudaktiga att dö. Va jay baraye farar barashun nist and there is nowhere for them to run away and hide. Och det finns ingen möjlighet för dem att springa iväg och gömma sig någonstans. مکاشفه 25. This is Revelation chapter 20 verse 5. این است قیامت اول. This you read it. I'm just not going to translate it. You read it. Uppenbarelseboken 20 vers 5. Men de andra döda levde inte förrän de 1000 åren hade gått. Detta är den första uppståndelsen.
Okay. و قبل از این آیه نوشته که بقیه مردگان برای هزار سال زنده نشدن. این از قیامت اول. بقیه‌شون بعد می نوشتم. I'm just explaining the verse to them that I didn't put the first portion of the verse in there, but I should have done that. خب بارم فکر این تیم با میروس لست. خب پس حالا میخوایم این پس یه خلاصه قیام اول. Just a quick rundown of the first resurrection. Och låt oss nu göra en sammanfattning av den första uppståndelsen. بازگشت مسیح اولین چیزی که میشه the first thing that happens is the return of Christ. Och det första som händer är att Kristus kommer tillbaka. دومین چیزی که اتفاق میفته برخاست عادلان مرده. The second thing is that the righteous dead will be resurrected. Och det andra som händer är att de rättfärdiga döda de kommer att återuppväckas. سومین چیزی که اتفاق میفته برخاست عادلان زنده. The third thing that will happen is the living righteous will be then changed and they will meet the Lord in the sky. Och det tredje som händer är att de levande rättfärdiga blir förvandlade och kommer upp. و چهارمین اتفاقی که میفته ظالمان میمیرند. And the last and fourth thing that happens the unrighteous will die. Och det fjärde som händer det är att de orättfärdiga de kommer att dö. We can read at the same moment. See, I did that and you went away. Isn't that amazing? Okay. Mokashefe, I mean Revelation chapter 20 verse 6. Uppenbarelseboken 20 vers 6. خوشحال و مقدس است کسی که از قیامت اول قسمتی دارد. بر اینها موت ثانی تسلط ندارد، بلکه کاهنان خدا و مسیح خواهند بود و هزار سال با او سلطنت خواهند کرد. Salig och helig är den som har del i den första uppståndelsen. Över den har den andra döden inte någon makt, utan de ska regera och vara Guds präster och regera med honom i 1000 år. پس میگه که ما مقدسین با خدا برای هزار سال سلطنت میکنن. خیلی جالبه. هزار سال بعد از اون چی؟ It says that the righteous will reign with Christ for 1000 years. Och här står det då att de rättfärdiga kommer att regera med Kristus under 1000 år. What happens after the 1000 years? That's what we're going to talk about. Och det här är vad vi ska tala om. And what happens during the 1000 years? Och vad händer under de 1000 åren? I'm just repeating that to them. Man måste därför inte så att kunna säga. بعد از هزار سال چه اتفاقی میفته و در این اون هزار سال چه اتفاقایی خواهد افتاد از کتاب مقدس. I've just repeated what I told you. خب پس we're going to read 1 Corinthians chapter 6 verse 2 and 3. 1 Corinthians 6 verses 2 and 3. اول قرنتیان 6 2 و 3 نوشته یا نمیدانید که مقدسان دنیا را داوری خواهند کرد؟ آیا نمیدانید که فرشتگان را داوری خواهیم کرد تا چه رسد به امور روزگار؟ مگه گوهد. اوکی، فرست کرینتبرت کپیتل 6 vers 2 och 3. Vet ni inte att de heliga ska döma världen? Om nu världen ska dömas av er, duger ni inte åt att döma dem i minsta mål? Vet ni inte att vi ska döma änglar? Ska ni då inte kunna döma i vardagliga ting? همین پلیسی که اول قرنتیان رو نوشته که میگه ما داوری خواهیم کرد، مقدسین داوری میکنن، در رومیان گفته هیچ چیزی رو داوری نکنید. مگر اینکه خودتون داوری بشید. The very same Paul that says here in Corinthians that we will be judging the evil people and the angels in Romans tells us that we shouldn't be judged. We should not be judging. Mm. Och samma Paulus som säger i Romarbrevet att vi ska inte döma. Han säger här att vi ska till och med döma änglar. خیلی واضح داره در واقع یک آینده صحبت میکنه. تمام آیه داره آینده رو پیشگویی میکنه. ما در اون هزار سال قضاوت خواهیم کرد. Very clearly in this verse he's talking about some other event in the future because the whole tense of the verse is a future tense. Och det är väldigt tydligt om man ser på vilket tempus den här versen är skriven i att det talar om en framtida händelse. Där un hezar sal ma مردگان ظالم و فرشتگان ظالم رو داوری خواهیم کرد. During the 1000 years, the saints will be judging the unrighteous dead and the unrighteous angels. Så de heliga kommer alltså att döma de orättfärdiga också onda änglar. The question is, so when the 1000 years will that take place in heaven or on earth? It starts right after we go to heaven.
The start of it is right after we go to heaven. Så de tusen åren, de börjar alltså när man uppstiger till himlen, vi uppstiger till himlen. Yes. To judge the wicked. To judge the wicked. Oh, that's not the final, that's not their final punishment. It's not finished. They just died. Those who had feeling. Yeah. Mm-hmm. Så jag ska försöka översätta, sammanfatta lite grann att det här är det, att de ogudaktiga dör vid Jesu ankomst. Det är inte den slutgiltiga domen eller döden. Men bara en annan dom senare. I'm going to explain to our Farsi guests so they can know what your question was. Jag kan förklara för mina farsi gäster för att de förstår också. Khanum میپرسه که اون هزار سال کجا خواهیم بود؟ میگم در بهشت. میگه خب بس کیا؟ گفتم فقط عادلان. و میگه خب بس ظالمان چی؟ ظالمان مردن. میگه خب ظالمانی که مگه قرار نیست از بین ببره خدا در آتش. گفتم اون هنوز اتفاق نیفتاده. اون در آخر دنیا اتفاق بعد از هزار سال. آدمای همه هر دوشون همه شریران. بعد he's asking what does it mean by the unrighteous and I said does that mean just those who kill people or those who are evil and I said it's all of it, all of the above. Och mannen här frågade vad menas med orättfärdiga, och det menas alltså människor som dödar och gör andra saker som är orättfärdiga. Oh, we're going to read Revelation chapter 20 verse 4. Och vi ska läsa upp Moseboken kapitel 20 vers 4. And this is talking about the thousand years. Och nu talas det om de tusen åren. اینجا در باره هزار سال صحبت میکنه که و تخت ها دیدن و بر آنها نشستند و به ایشان حکومت داده شد و با مسیح هزار سال سلطنت کردند. Och jag såg troner och de som satt på dem fick rätt att döma. Och jag såg deras själar som hade halshuggs därför att de hade vittnat om Jesus och förkunnat Guds ord och inte hade tillbett vilddjuret och dess bild och inte tagit emot dess märke på pannan eller handen. De levde och regerade med Kristus i tusen år. و اون در اون زمان زمین در چه حالی خواهد بود؟ چه اتفاقی رو زمین افتاده؟ Then what is earth? What is the condition of the earth while the saints are in heaven for a thousand years? Så nu är frågan då, hur ser förhållandena ut på jorden medan de heliga är uppe i himlen och dömer? و چه اتفاقی به شیطان افتاده؟ What has happened to the devil? Så frågan är, vad har hänt med Satan eller djävulen? Revelation chapter 20 verse 2 and 3. و اژدها یعنی مار قدیم را که ابلیس و شیطان میباشد گرفتار کرده، او را تا مدت هزار سال در بند نهاد و او را به حاویه انداخت، در را بر او بسته، مهر کرد تا امتها را دیگر گمراه نکند تا مدت هزار سال به انجام رسد و بعد از آن میباید اندکی خلاصی یابد. Uppenbarelseboken kapitel 20 vers 2 och 3. Och han grep draken, den gamla ormen, det är djävulen och Satan, och band honom för tusen år. Sedan kastade ängeln honom i avgrunden, stängde till den och förseglade den över honom, för att han inte längre skulle bedra folken, förrän de tusen åren hade nått sitt slut. Därefter ska han släppas lös för en kort tid. Uppenbarelseboken 20 vers 2 och 3. این هزار سالی که اینجا بهش اشاره میشه همون هزار سالیه که ما در آسمان با خدا داریم حکومت میکنیم. This thousand years is exactly identical same time period that the saints are in heaven reigning with Christ. Så den här tusenårsperioden är exakt samma tusenårsperiod som de heliga regerar i himlen. I was just given the sign that they're ready for the pause. Mm. Jag fick just ett tecken att vi är redo för en paus. So 20 minute pause and we'll be back. Jag blir säkert istället berminga. Så låt oss ha en paus på ungefär 20 minuter så kommer vi tillbaka och fortsätter. خب برمیگردیم به صحبتمون که خداوند برای هزار سال شیطانو گذاشت در بند. So God for a thousand years put Satan in the prison, in the abyss. Och Gud, han tillfångatar Satan och egentligen sätter honom i fängelse under tusen år i den här avgrunden. میگه در حاویه خدا اونو گذاشت. در حاویه. It says that he put him in the abyss. Och det
säger så här då att sätta honom i avgrunden. در کتاب مقدس حاویه یعنی جایی که زمین شکل نداره. وقتی خدا زمین رو آفرید در پیدایش یک میگه که زمین بی شکل بود و حاویه بود. God when he created the earth in the beginning, it was the Bible in the book of Genesis says that the earth had no form and it was an abyss. När vi läser i skapelseberättelsen så står det att jorden var öde och tom. Och man kan säga då att det var en form av avgrund. پس زمین در این ایام بی شکل خواهد بود چون که وقتی مسیح بازگرده با حضورش همه چیزها نابود میشن کوها جابجا میشن در چی میگن جزیره ها میرن زیر آب شهرها نابود میشن زمین بی شکل میشه مثل حاویه میشه At the time when Christ comes the earth will be the prison that Satan is imprisoned in because the earth will be without form because when Jesus came he has destroyed everything Och jorden kommer alltså vara utan form för att när Jesus kommer tillbaks så kommer jorden att bli förstörd och därför är den utan form Okay so this is the earth and all that so så det här är jorden och allt det där Okay. در اون ایام که ما در بهش هستیم زمین ویران خواهد بود. At that time the earth is in utter desolation. Och vid den här tidpunkten då så är jorden i ytterlig förgörelse. Jeremiah chapter 4 verses 23 to 26 describes this. ارمیای 4 آیات 23 تا 26 خیلی واضح توضیح میده که زمین در چه حالی خواهد بود میگه به سوی want you read it first and then I'll read it go ahead Jeremia kapitel 4 vers 23 till 26 Jag såg på jorden och se den var öde och tom upp mot himlen och där fanns inget ljus Jag såg på bergen och se de bävade och alla höjder vacklade Jag såg mig om och se, där fanns ingen människa och alla himlens fåglar hade flytt. Jag såg mig om och se, det bördiga landet var en öken. Alla dess städer var ödelagda inför Herrens ansikte för hans brinnande vrede. پس ارمیای 4 میگه که به سوی زمین نظر انداختم و داره در آینده رو داره میبینه. و اینک تهی و ویران بود و به سوی آسمان و هیچ نور نداشت به سوی کوها نظر انداختم و اینک متزلزل بود و تمام تله ها نمیدونم درست گفتم اینا از جا متحرک میشد نظر کردم و اینک آدمی نبود و تمامی مرغان هوا فرار کرده بودند نظر کردم و اینک بستان ها بیابان گردیده و همه شهرها از حضور خداوند و از حدت خشم وی خراب شده بود پس میبینیم که زمین واقعا در ویرانی هست اشتباه خوندم میخندم اشکال نداره شما خودتون خوندید so I just told them that the earth was completely in utter destruction så här ser vi då alltså att jorden var i en total förödelse نه نوری بود نه پرندگانی بودند نه انسانی همه چیز درب و داغون و میگه هر جا که نگاه کردم شهرها همه نابود شده بودند no light no people no birds all the cities were destroyed It was just a desolation. Inget ljus, inga människor, inga fåglar. Ljuset hade flytt. Allt var total förödelse. Let's read Jeremiah 25:33. Jeremiah 25:33. در آن روز جنازه کسانی که خداوند کشته است سراسر زمین را پر خواهد ساخت. کسی برای آنها عزاداری نخواهد کرد. جنازه هایشان را نیز جمع آوری و دفن نخواهند نمود بلکه مانند فضله بر روی زمین باقی خواهند ماند. De som på den alltså Jeremia 25:33 den som på den dagen blir slagna av Herren ska ligga från jordens ena ände till den andra. Man ska inte hålla dödsklagan efter dem, inte samla upp och begrava dem, utan de ska bli gödsel på marken. همون که ملازم می‌بینیم آدمای ظالم که در اون زمان مردن با حضور عیسی مسیح بدناشون رو زمین داره پوسیده میشه. The wicked that you talked about during the thousand years
Their bodies are putrefying. There's nobody to bury them. Och de ogudaktiga som vi talade om här i pausen, de är alltså förstenade. Det finns ingen som kan begrava dem. It's not a pretty sight. Och det är ingen vacker uppsyn. Sahne qashangi nist. خب در پایان هزار سال چه اتفاقی میفته؟ What happens at the end of the thousand years? Så frågan är nu, vad händer då i slutet av de tusen åren? Revelation 21 verse 2. مکاشفه 21:2. و شهر مقدس اورشلیم جدید را دیدم که از جانب خدا از آسمان نازل میشد. حاضر شده چون عروسی که برای شوهر خود آراسته است. Och jag såg den Uppenbarelseboken 21, vers 2. Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner från himlen, från Gud, redo så som en brud som är smyckad för sin brud. Pas zamanesh reside, shahr khoda dare az asman nazil mishe va khodavand dare ba shahr Urshalim bar migarde ke roye zamin beshine shahr. And what's happening is that it's the end now. Och vad som händer, det är alltså slutet. The earth has been in desolation for a thousand years. Och jorden har varit förödd under tusen år. Suddenly, in the distance, there it is, New Jerusalem. Och plötsligt på avstånd så ser man då det nya Jerusalem. And it's coming down. Och det kommer ner. As a bride. Mot marken. And it will land on the earth. Och det kommer att landa på marken. It's time to raise the wicked. Och nu är det tid för att uppväcka de ogudaktiga. شهر خدا از سیستم اورایان میاد. God's city will come through the Orion system. Och Guds stad kommer igenom Orions bälte. و دانشمندا میگن که سیستم اورایان که بهش نگاه میکنن با تلسکوپ های صدا بردار که باش میزنن یک اتفاقایی داره اونجا میفته ولی نمیتونن تشخیص بدن چیه. Even scientists from NASA have admitted that there is activity going on there. Till och med vetenskapsmännen från NASA menar att det pågår en aktivitet där i den platsen. With great audio telescopes they have been able to pick up sounds. Och med stora teleskop där man kan lyssna på ljud så har man lyckats fånga upp ljud därifrån. Va qismati az Orion dare baz mishe va misl yek dariche and there is a section of Orion that is opening up like a great big gate. Och det finns en del av Orion där som öppnas upp liksom en port. خب Revelation 20 verse 5. Uppenbarelseboken 20 vers 5. و سایر مردگان زنده نشدند تا هزار سال به اتمام رسید. Men de andra döda levde inte förrän de tusen åren hade gått. پس کی den första uppståndelsen. Sorry. پس کی ظالمان زنده خواهند شد در چه زمانی؟ When will the wicked be raised? At the end of the thousand years, he said. Så när kommer då alltså de ogudaktiga att uppväckas? Jo, vid slutet av de tusen åren. خب مکاشفه 20 7 و 8 Revelation 20 verses 7 and 8. Uppenbarelseboken kapitel 20 vers 7 och 8. و چون هزار سال به انجام رسد شیطان از زندان خود خلاصی خواهد یافت تا بیرون رود و امتهایی را که در چهار زاویه جهانند یعنی جوج و ماجوج را گمراه کند و ایشان را به جهت جنگ فراهم آورد که عدد ایشان چون ریگ دریاست. Och när de tusen åren har gått till slut ska Satan släppas ut ur sitt fängelse och han ska gå ut för att bedra folken vid jordens fyra hörn, Gog och Magog, och samla dem till striden och deras antal är som sanden i havet. اوکی پس میبینیم که ملاحظه میکنیم که در پایان هزار سال شیطان آزاد میشه. And at the end of this thousand years, Satan will be released from his prison. Så vid slutet av de här tusen åren så kommer Satan att släppas lös ifrån sitt fängelse. و چی کار میکنه؟ شروع میکنه به وسوسه کردن مردم و گمراه کردن مردم اونهایی که زنده شدن تا با اونها بر علیه خدا بجنگه. And what is he going to do? His plan is immediately to gather all the people that have been raised, all the wicked, to the battle against God. Och vad Satan försöker göra då, det är att samla ihop alla dessa ogudaktiga människor för att strida emot Gud. و اونها شهر محبوب خدا رو محاصره خواهند کرد. And they will surround God's
city. Och man kommer att omringa staden. Revelation 20 verse 9. Va bar se jahan baromade lashkargah muqaddasin va shahr mahbub ra muhasire kardand. Uppenbarelseboken 20 vers 9. De drog upp över hela jordens vidd och omringade den heligas läger, den älskade staden. Men eld kom ner från himlen och förtärde dem. میگه تعدادشون مثل ریگ دریاست. غیر ممکنه بتونیم تصور کنیم چند تا آدم هستن. It's impossible to count how many people will be resurrected. It is a number like the sand of the sea on the beach, of all the beaches in the world perhaps. Och det är omöjligt att räkna alla dessa ogudaktiga människor. Det är som sanden i havet eller sand på stränderna. Kanske sammanlagt alla stränder. Billions and billions. I don't know how many sand grains we have. Ja, jag vet inte hur många det blir. Verse 9, we continue. پس آتش از جانب خدا و از آسمان فرو ریخته ایشان را بلعید. Vi fortsätter i vers 9. De drog upp över hela jordens vind och omringade den heligas läger, den älskade staden, men eld kom ner från himlen och förtärde dem. شیطان تمام این مردم آماده کرده که حمله کنن به شهر تا شهر رو از مسیح و مؤمنین ایماندارهان بگیرن. Satan has prepared everybody for this great battle and they want to take the city by force. Och Satan han har förberett den här striden och man försöker inta staden med makt. من میتونم تصور کنم که تمام فرشتگان و اون عادلانی و مقدسینی که نجات پیدا کردن همه بالای دیوارها ایستادن و دارن تماشا میکنن. I can imagine in my mind that all the saints that have been saved plus the angels have all come on top of the walls and are watching this great multitude. Och jag föreställer mig att alla de heliga och de goda änglarna står på muren där uppe och ser på det här. There is great tumult, great excitement amongst the wicked. Och det är stort tumult och stor uppståndelse bland de ogudaktiga. Zalman hame be hayjan dar omadan va mikhan hamle konan. I just repeated it because I just forgot to say it in Farsi. Va atish az janab khoda miad. Stop. Thank you. And fire comes from God. That's when, yeah, fire comes down from och God. Och eld kommer då ner ifrån Gud. و تمام زمین و آتش میگیره. این جهنم میباشه. And the whole earth will burn. This is hell. Och hela jorden kommer att brinna. Och detta är helvetet. و همه بدکاران و اثر دست انسان همه چیز نابود خواهد شد. And all the wicked and all the work of man will be melted. And destroyed. Allt ogudaktiga och allt arbete som människor har skapat, det kommer att brinna upp. The city is in the middle of this fire. Men staden är då mitt i den här elden. Nothing bad will happen to the city. Men ingenting dåligt kommer att ske med staden. Eventually the fire will go out. Och till slut så kommer elden att släckas. Och jag tänker där kitab Malaki 4 nevishte ke atish khamush mishe. One verse that I didn't put in here. I'm going to read it. It's from Malachi chapter 4. Vi ska läsa Malaki kapitel 4. It talks about the fire going out. Let me just find it. Okay, it's from verse, let me read from verse 1. اینک آن روزی که, verse 1 and 2. اینک آن روزی که همچون کوره مشتعل است فرا می رسد و همه متکبران و شرارت پیشگان کاه خواهند بود و خداوند لشکرها می گوید آن روز که می آید ایشان را چنان خواهد سوزانید که نه ریشه ای برای ایشان باقی خواهد گذاشت نه شاخه ای. Okay, verse 1 only. Malaki kapitel 4 vers 1. Se, dagen kommer, den brinner som en ugn. Då ska alla högmodiga och alla som handlar ogudaktigt vara som halm. Dagen som kommer ska bränna upp dem, säger Herren Sebaot. Den ska
lämna kvar varken rot eller kvist. وقتی خدا میگه که نه ریشه ای باقی میمونه یعنی اینا دیگه به طور کامل نابود میشن و آتش خاموش میشه. When God says that there will be no root left of the wicked, nothing, that means the fire will do its job. Och när det står så här att inte roten ska lämnas kvar så betyder det att elden har gjort sitt jobb. خدا مردم رو با آتش ابدی عذاب نخواهد داد. Unlike common belief amongst many, God is not a God that will punish the wicked for all eternity in a fire. Och till skillnad mot det som många tror så är inte Gud en Gud som kommer att straffa människor i långa tider. خداوند عادل و پارساست. دوست نداره که کسی نابود بشه. The Bible says God is righteous and just and says he's not happy that the wicked should perish. Bibeln säger att Herren är rättfärdig och that the wicked will perish. He doesn't want that. Han önskar inte att de ogrättiga ska gå under. But he's forced to destroy the wicked. Men han är tvingad att förgöra dem. خداوند ظالمان رو نابود خواهد کرد، زمین رو از زمین رو پاکسازی میکنه. این مثل یک تسویه میمونه، آتش همه چیز رو پاک میکنه. The fire will purify the earth. Så elden kommer att rena jorden. Revelation 20:14. این است مرگ دوم. Uppenbarelseboken 20 vers 14. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. دوم پتروس 3:13 2 Peter 3:13 ولی به حسب وعده او منتظر آسمان‌های جدید و زمین جدید هستیم که در آنها عدالت ساکن خواهد بود. Och andra Petrusbrevet 3:13 står det så här: men nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor väntar vi efter hans löften. And Revelation 21:5 الحال همه چیز را نو می سازم. Och Uppenbarelseboken 21:5 han som satt på tronen sa se jag gör allting nytt. خداوند همه چیز را از نو می سازه. این خودش یک آمار دیگه است که آتش خاموش میشه چون که خداوند زمین رو از نو می سازه. Here's proof that the fire will go out because when God finishes burning the earth he will recreate it. Och här är beviset på att elden kommer att släckas och det är att han kommer att återskapa den igen. Zamin ba zibaye bartar dobare khalq khahad shod. With a greater beauty God will recreate the earth. Och han kommer att återskapa jorden med en större skönhet än den första. Dige hayvona hamdigar ro nemikoshan. This time there will be no animals killing each other. Och den här gången kommer det inte finnas några djur som dödar andra djur. Zamin ziba kha. This is like Sweden isn't it? Oh, we lost signal. It's okay. Well, anyways, it's coming. Is it? Okay, there it is. It looks like Sweden, kinda. Och det ser ut ungefär som Sverige det här. But it's more beautiful than Sweden. Men det kommer att bli mer underbart än Sverige. Don't get excited. Sweden is beautiful, but. Men kom ihåg, jag tycker fortfarande Sverige är vackert. Sweden میگم زیباست ولی بهش از سوئدم زیباتر میشه. و ما با مسیح زندگی میکنیم. We will live with Jesus forever. Och vi kommer att få vara tillsammans med Jesus för alltid. Zamin va Revelation 22 verse 2. Va dar vasat shar am an va bar har do kenare nahr درخت hayat ra ke 12 meve miavarad yani har mah meve khod ra midahad va barg hay an درخت baraye shafay ummat ha mibashad. Och mitt på stadens gata på varje sida av floden står livets träd som bär frukt 12 gånger om året. Varje månad bär det frukt och trädets blad ger läkedom åt folken. تصور کنید درخت جاویدان هر ماه یه میوه خاصی میده. Every month the tree of life will yield a different fruit. Och varje månad så kommer man få en rik frukt. It's going to be awesome. Det kommer att bli häftigt. Revelation 22:14 خوشا به حال آنانی که رختهای خود را میشویند تا بر درخت حیات اقتدار یابند و به دروازه های شهر درآیند. Uppenbarelseboken 22:14 saliga är de som har tvättat sina kläder. De ska få rätt till livets träd och få komma in i staden genom dess portar.
and 22 verse 4 و چهره او را خواهند دید و اسم وی بر پیشانی ایشان خواهد بود. Uppenbarelseboken 22 vers 4. De ska se hans ansikte och hans namn ska stå skrivet på deras pannor. And verse 3 و دیگر هیچ لعنت نخواهد بود و تخت خدا و بره در آن خواهد بود و بندگانش او را عبادت خواهند نمود. Och vers 3 och ingen förbannelse ska finnas mer. Guds och Lammets tron ska stå där i staden och hans tjänare ska tjäna honom. And chapter 21 verse 23 و شهر احتیاج ندارد که آفتاب یا ماه آن را روشنایی دهد زیرا که جلال خدا آن را منور می‌سازد و چراغش بره است. Och Uppenbarelseboken 22 och vers 23. Staden behöver inte ljus från sol eller måne, ty Guds härlighet lyser upp den och dess ljus är lammet. And chapter 21 verse 6. Tamam shud. Man alef va ya va ibtida va intaha hastam. Man be har kas ke teshne bashad az cheshme ab hayat muft khaham dad. I Uppenbarelseboken 21, vers 6 står det så här. Han sa också till mig, detta har skett. Jag är A och O, begynnelsen och änden. Och den som törstar ska jag ge att dricka fritt och förintet ur källan med livets vatten. Uppenbarelseboken 21, vers 6. Azizan, man yeki mikham unja bashem. Shoma chi? What about you? I want to be there. Don't you want to be there? Hur är det med er? Jag vill vara där. Jesus is coming soon. Messias är برمیگرده. Jesus han kommer snart. Bayasti amade bashim. We have to be ready. Och vi behöver vara redo. Mikhain amade bashin, will you do you want to be ready? Min fråga till er ikväll är, vill ni vara redo? Amen. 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 So, pas vad ska vi göra? Kitabo bekhunim. دعا بکنیم، بشارت بدیم، وفادار باشیم. What we have to do is to read the book, pray, witness and be faithful to Jesus. Och man behöver göra det, läsa boken, be, vittna och vara trogen mot Jesus. Och Jesus ما رو میاد با خودش میبره. And he will come and take us to be with him forever. Och han kommer att ta oss till sig och vi kommer att vara tillsammans med honom för alltid.